Djurgården ska få spö av Hammarby. Jalle, hoppas fortfarande mår bra efter att vi piskade er förra veckan. Och Johan, vi ses om en vecka och då käkar vi Djurgården till frukost. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Supportkanalen denna fantastiska söndag eftermiddag. Solen skiner, 3-0, slakt av Sirius, frisparksmål. Allting fantastiskt, vad känner du? Skönt att vinna två raka, det var ett tag sedan sist. Och men det ser bra ut inför kommande match mot Djurgården och förhoppningsvis ta en tredje raka innan uppehållet. Ja men verkligen en tredje raka innan uppehållet vill vi se mot Djurgården. Men du har ju någon polare med dig här, vad heter du? Marcus. Marcus, hur går dina känslor så här efter att ha åkt på 3-0 pisk mot Bayern? Ja, jag är väl inte jättenöjd, men ja, vad ska man säga? Bayern var bättre idag liksom. Farligare sista tredjedelen. Ja, de var farligare sista tredjedelen och Bayern är ju ändå Bayern. Hur känner man som motståndare när man åker till stora nya Söderstadion för att möta Bayern? Hur går tankarna då? Nej, men det är uppförsbacke, men en dag som denna så kan allting hända. Så du kände att det var uppförsbacke redan från början, eller? Ja, men det är ju det. Det är bra tryck här, liksom. Så är det. Det är bra tryck, och apropå trycket så du bajade och bidrog säkert till det stora trycket här idag. Igår fick vi igång östra och västra också. Vad tycker du om att hela arenan var med och sjöng idag på ett sätt som vi inte ser alla matcher? Ja, men det är ju Bayern och det är så här det ska vara. Sen såklart, sen har det väl gått motigt vissa matcher, men det är ju det här som är Bayern. Liksom när alla kommer samman och försöker bidra till en bra stämning och framförallt en sån här dag liksom med det är mors dag. Många har säkert varit antingen på Söder eller om det är Slakthusterrassen till exempel. Så att ja, i slutändan är det här Bayern liksom, och det är supportarna som skapar den här atmosfären. Ja men visst, det är precis så det här i Bayern och mors dag. Grattis alla mammor där hemma ska vi väl säga. Vad tyckte du mer om den här matchen då? Spelarna Dukanovic får äntligen komma in och ha ett frisparksmål. Mycket fint. Kan vi få igång honom kanske? Tror han kan bli såld för 100 miljoner som det ryktades om i vintras? Nej men det är ju, som det ser ut nu så verkar det vara bra konkurrenssituation på hans position. Och sen har han ju varit lite småskadad och då känns det ju skönt att Touré kan komma in och ja, han har ju varit väldigt fint sen han kom. Så att, får vi se om Touré är ett på position eller om Dukanovic fortfarande kan komma tillbaka helt enkelt. Så vi får väl se. Ja men verkligen, Touré är en väldigt fin talang som verkligen gör någonting idag. Vet du vem Touré är till att börja med? Nej, det kan väl inte påstå att han gör något jätteavtryck för en Sirius-supporter. Men det var just det jag menade, att han är så pass ny. Du vet inte vem det är, vi vet nu vem det är, men vi har inte vetat det så länge ändå. En sån spelare, hur viktigt är det för ja, men framtiden för Bayern? Nej, men vi har ju lyckats nu de senaste åren att fostra fram framförallt unga spännande afrikaner. Men vi måste ha tålamod med sådana spelare också, att ge dem tid att komma in och förhoppningsvis kunna bidra innan de förmodligen... Ja, de flesta brukar ju försvinna när de väl gör avtryck för Bayern. Så att tålamod, men det är såklart det är kul att se så länge de är här och bidrar framförallt. Tålamod är ordet och tålamod har vi gett Hellberg. Och det kanske börjar resultera sig, vem vet. Men tålamod, hur är det med tålamodet borta i Sirius då? Ja, men om du tar fjolårssäsongen så kommer vi igång i höst, på hösten, så hoppet lever fortfarande. Optimismen är stor i alla fall, eller du tror att vad tror du krävs för att ja, men, ja, levla upp och kanske bli lite bättre i framtiden? Ja, men det är målskytte. Sista tredjedelen har ju varit tungt i år, liksom, men det kommer väl förhoppningsvis släppa. Vi får väl se, ni har ändå en spelare som Salec. Hur viktigt tror du han är att han blir kvar och så vidare? Ja, men det är jätteviktigt att ha någon typ av kvalitet där uppe liksom. Ja, men jag tror att det kan bli bra i slutändan liksom. Det är en klubb som man får alltid in nya spelare varje säsong liksom, och det gäller att det lossnar förr eller senare, annars blir det tufft i slutändan liksom. Definitivt. Har ni två några sista slutord kring känslan? Hur känner ni nu? Vad ska ni göra när ni kommer hem? Ska vi börja i jobbiga lägret? Ja, nej, det är en sympatiöl för bättre dagar framöver liksom. Blir det lång resa hem? Nej, det är inte så långt bort, men det är tungt och så liksom. Nej, nej, men det är det inte. Det är en bra dag, bra med supportrar, bra dag för att ha lite kul liksom. Sen, fotbollen kan alltid vara bättre liksom. Det
Det är ändå så det ska vara att vara supporter. Man är ändå här för glädje, man är här för fotbollen. Och så du verkar ändå positiv, det gillar jag. Vad känner du? Och vad ska du göra nu? Hur går känslorna? Nej, men solen skiner, det är morsdag, 3 poäng. Så att det blir en lättare hemresa i alla fall. Och förhoppningsvis lite mer glädje att komma hem och så. Så att det är svårt att klaga en sån här dag om man säger det så. Ja, men verkligen. Så spör vi Djurgården nästa vecka, va? Exakt. Perfekt. Tack så mycket. Tack själv. Tack. Prenumerera nu. Tack. Supportkanalen, och vi står här med Daniel och även Liam idag också. Och ja, vad ska vi säga? Bara börja med, hur känns det? Det är ju riktigt Bajenväder redan från första början. Den här värmen, den här solen. Och vad annat än att förvänta sig när man kommer hit till Söderstadion än ett fantastiskt soligt väder. Och ett fantastiskt soligt spel. Rakt igenom. Kanske inte hela första, men i övrigt. Vad säger du, känner du då? Skitbra match. Det känns verkligen bra. Sirius kanske är ett bra lag, men Bayern är mycket bättre. Bayern är mycket bättre tycker jag är helt perfekta ord för den här matchen. Man känner att äntligen så liksom, det är inte så jävla trögt. Det är inte så här, vi gör ett mål, släpper in ett, utan vi kör över dem i 3-0 idag. Exakt! Och det är ju så jäkla skönt, och mycket beror det kanske på en spelare som Touré. Du var ju bland de första på den här kanalen att säga att han ska in från start. Idag så startar han, han gör ett mål. Vad har du att säga om Touré? Ja, han gjorde det sist för några omgångar sedan, och idag får han göra mål. Och de två sista matcherna så känns det som att han har liksom, han har tagit den här platsen. Sen var det kul för Djukanovic att komma in och göra mål också. Men Touré, vilken spelare. Han har till och med börjat lyckas med inläggen också. Det är inte bara spelet i övrigt, utan inläggen sitter där också. Till och med inläggen sitter där, det är fint. Och Djukanovic, ja, vad ska jag säga om han? Man har känt lite, han börjar bli petad. Man blir lite orolig, kan verkligen få de här 100 millarna. Nu gör han ett frisparksmål. Sköt han upp sig till 100 millar igen, eller? På ett mål vet jag inte. Men det var ju kul att se. Direkt när det blev frispark där. Jag satt i kurvan där. Så han var direkt ut och skulle ta bollen. Man såg i blicken där att han var så sugen. Och att han sen får liksom... Få chansen, Besara lämnar över frisparken. Det kändes som ett givet Besara-läge. Lite för nära mål för Djukanovic kanske. Men ja, man kan inte säga annat än att det var en fin frispark. Och det var skönt för hans skull. Och skönt för Bayern. Definitivt, det är lite lätt att säga efterhand. Men när jag stod där ärligt så kände jag att det här kommer bli mål. Det är lätt att säga nu, jag vet. Men jag hade den känslan. Vågar inte säga det, jag brukar inte säga det och då blir det inte mål. Nu höll jag tyst och då blev det mål. Men ja, nog om det, skit i det. Men jättehärligt i alla fall att han får göra mål. Och vi går vidare lite då. Till Fadet Tseki, också varit en spelare som varit lite kritiserad här och där. Idag gör även han mål av att han äntligen skjuter ett långskott. Vad tror du att vi behöver våga skjuta lite mer på distans? Förra målet gör Pinas ett mål på distans och så vidare. Ja, men det var ju lite symptomatiskt för första halvlek tycker jag, att det var en pass för mycket. Så i andra halvlek så att få se dem skjuta lite tidigare, det var ju bara glädjande. Och resultatet kom ju därefter också, så att fortsätt våga skjuta. Tufft att göra mål. Vad vill du säga då? Vadå en pass för mycket? En pass för mycket innan de sköt. Precis. Våga skjuta, tufft att göra mål. Ja, perfekt. Kanske lite mer av den ramsan också på läktaren skulle jag vilja se. Den är ändå fin. Men jag ska säga så här, jag satt i studion för en vecka sedan och sa att jag tror att de här matcherna som kommer nu med två derbyn, Sirius här med mitten, det kan nog bli vår vändning för säsongen. Nu har vi slaktat Gnaget. Nu har vi vunnit 3-0. Vad tror du nästa vecka? Då är det derby. Vad har vi för chanser? Ja, nej men det, efter en sån här solig och fantastisk prestation så är man ju hoppfull. Och hoppfull är man ju ofta som bajare. Sen får man se hur det blir. Vad tror du om Djurgården? Jag tror Bayern kommer vinna, helt klart. De brukar nästan aldrig förlora mot Djurgården. Verkligen, så är det ju så. Och skulle vi vinna mot Djurgården så går vi in i ett sommaruppehåll med 3 raka. Vi är kanske uppe på en fjärde, tredje plats någonstans. Då är vi inte så långt därifrån. Har folk varit för snabba med att kritisera det här Bayern när Hellberg är ny och allt det där? Ja, men så är det väl alltid. Det gäller ju inte bara Bayern utan fotboll generellt sett på den här nivån. Det går snabbt att kritisera. Men Hellberg om någon pratar väl om den här processen. Att hela tiden blir bättre och bättre. Sen är det ju på den här nivån så är det ändå resultat som behöver följa med det. Och det har det ju inte gjort alltid. Och prestationerna i sig har sett svaja ut.
Men det är fortfarande en process och med tillit och tillförsikt så ska vi nog ta oss framåt. Sakta men säkert. Vad tror du att det kan sluta? Vad tror vi slutar i år om du ska ge en liten tippning, Liam? Okej, okay. Det vi tolkar som ett SM-guldsvar, va? Ja, vi får göra det. Vi gör så. Ja. Tystnaden talar. I alla fall så, Djurgården kommer nästa vecka. Förra veckan hade vi Gnaget. Hur mycket energi tror du det gav in i det här? Ja, men det är klart att gör det. Ett derby är väl ett klassiskt uttryck med allt vad det innebär i själva matchen i sig. Men framförallt ännu mer tror jag kring känslorna och det här man kan bygga vidare på efter matchen. Mer än att derby är ett derby under matchen så är derby ett derby efter matchen. Definitivt, och även så får vi väl se i den här matchen att Dennis Kolander äntligen kommer tillbaka. Hur fint var det att se Dennis Kolander? Ja, det var ju oroande. Och lite sen han kliva in också. Jag tänkte skala sig direkt, men lite flashbacks från förra året. Men nej, det var otroligt, otroligt kul. Han verkar vara en otroligt fin kille också. Så han förtjänar ju verkligen att få vara skadefri nu. Får komma tillbaka och i sina bästa stunder så är han en riktigt grym spelare också. Så. Tror du att en sån som Dennis Kolander kommer kanske nu efter många, något år skadeproblem komma in och kanske bli en etablerad spelare i Bayern? Otroligt svårt att säga med den här konkurrensen tycker jag. Men man skulle ju önska honom det. Men jag är glad av att ha honom i truppen i alla fall, om man säger så. Sen får vi se vart det, hur långt han hinner ta sig nu med nuvarande trupp. Och apropå konkurrensen så har vi en konkurrenssituation där uppe, i alla fall snart, när Erabi kommer tillbaka. Vi har en Gyl som har presterat, vi har en Erabi som, ja, jag upptycker alltid stekhet, som kommer tillbaka. Hur ska vi formera då? Bayern, Erabi-Gyl. Ja, men Malmö, förlåt den här förändringen här i samtalsämnen, men Malmö pratade om att Botheim och Thelin skulle växla lite. Nu ser vi dem spela tillsammans ganska mycket, och varför inte spela både Gyll och Erabi samtidigt. Vi kan spela Marcus Karlsson och Hampus Skoglund samtidigt. Två högerbackar i grund och botten. Så kan man få in det på plan samtidigt. Då kan man få in två anfallare på plan samtidigt. Är tanken då att byta formation eller ska Gyll ut på kanten? Eller Erabi? Ja, men är det någon av de två så tror jag ändå mer på Gyll på kanten. Men man vill ha båda centralt så att jag vet inte. Vi får se. Det där får Hellberg lösa. Det får Hellberg lösa. Och vad gillar du då mest, Liam? Gyll eller Erabi? Erabi. Rabbi, det är jag med kan jag säga. Ja, Gnagarna, Gårdarna, har vi någon hälsning? Vi ses snart. Och när vi ses nästa gång så kanske vi är lite längre, lite långt framför er i tabellen, Gnagare. Och er Djurgårdare ses snart och kanske närmar oss lite. Så. Inte mer än så, men kul att vi ses snart. Och lycka till. Ganska ödmjukt svar ändå måste jag säga. Jag säger vi krossar er nästa vecka. Och så, ja, har du något mer att säga? Slutord. Nej, men krossa Djurgården. Krossa Djurgården. Jag vill också säga en sak. Vad säger du? Djurgården ska få spö av Hammarby. Bra. Mycket bra slutord. Tack. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Och som vanligt så vill jag att ni likar videon. Jag vill att ni prenumererar på kanalen. Och varför inte en fin dag som denna, ja, vackra söndag. Tryck på ringklockan där uppe i hörnan. Och annars vill jag bara säga, Jalle, hoppas fortfarande var bra efter att vi piskade er förra veckan. Och Johan, vi ses om en vecka. Och då käkar vi Djurgården till frukost. Forza Bayern. Ha det. Prenumerera nu. Tack.